Tjena, tjena, kompare. Välkommen till lite mer Fortnite här på min kanal. Och som ni som tittar tidigare vet att jag är en total noob på Fortnite. Men det ska bättras, det ska bli bättre på Fortnite. Och det är en liten extra grej i det här avsnittet. Det har släppts en helt ny stad i Fortnite. Eller stad. Det är typ en liten by, om man ska säga. Det är säkert jättehyper för de som spelat Fortnite typ 100 år. Jag spelar Fortnite i mindre än en vecka. Så det kanske inte är lika hype för mig. Men det här är då den nya staden som heter så mycket som Lucky Landing. Och jag tycker inte riktigt det är så mycket Lucky Landing, för det är typ 50 personer landar där. Och då har man inte så mycket tur, för då kommer typ alla försöka döda en och alla försöker spåna på samma ställe. Så då blir det typ kaos, så då är det inte så mycket tur. Ni ser, det är typ nya Twisted Towers, eller vad heter det? Det är typ, då blir det typ kaos. Så här fanns ingenting. Det var ju bra att jag spånade här uppe, kompis. Det var ju typ jättedåligt. Och nu springer jag runt här med en pickaxe och inte har någon vapen. Så det här blir intressant. Det här blir väldigt intressant. Jag tror inte jag kommer lyckas för 5 öre. Jag har byggblock, det har jag. Så jag kan ta mig ner här. Det där var typ fail. Vi ska se om jag ska få tag i något vapen. De är där inne och fightas i alla fall. Okej, här fick jag en shotgun i alla fall. Det är bra. Det är bättre än ingenting. Jag kan säga att hade jag inte fått någonting där, då hade jag typ gett upp och skickat den här inspelningen åt Fanders. Men nu har vi i alla fall någonting. Vi har en shotgun. Och vi tar honom. Okej, bra start, kompis. Helt okej faktiskt, helt okej. Jag kan inte säga att det är den sämsta starten jag haft. Och jag fick en utav den här nya hunting rifle också. Den här typ shotgun utan, eller snipern utan sikte. Jag vet inte vad man ska kalla det. Den här farfarsbussen. Eller Svenssonbussen, om man ska säga. Det här vapnet som faktiskt skulle varit lagligt i Sverige. Ungefär. Jag fick en ny sån, jag har en shotgun och okej, det är en helt okej start nu. Okej, här inne hör jag att det är en loot chest. Och jag har fått ju 50 kommentarer i mina videos på Fortnite. Kompan, du ska slå i cirklarna. Jo tack, jag har fått en info nu. Jag vet, det är så att jag spelar inte Fortnite allt för ofta. Så att ni har försökt informera mig om att jag ska slå i cirklarna har hjälpt mig, men ni har inte sett det på YouTube. Så är det. Jag har faktiskt använt den funktionen att man slår i cirklarna, för då går det ju snabbare som ni säger. Att man faktiskt tjänar in på, istället för att man skadar 50 så skadar man 100. Så man tjänar in ganska bra på att använda cirklarna. Så tack för den infon, alla som har skrivit. Alla som har skrivit de kommentarerna nedanför. Alla kommentarerna. Där har vi någon. Jag har den här också. Man bör kunna titta fram. Han kommer titta fram där. Okej, nu är det strid här. Är det. Nu är det strid här. Man kunde titta fram någonstans så hade striden fortsatt kanske. Okej, han sprang iväg. Han drog. Han vill inte vara med, han är här. Han är här. Han försöker flanka mig, tror jag. I guess he does. Men det ska han inte lyckas med. Det ska bli omvända planer på den, va? Och den. Såja, du ska inte flanka mig inte. Oh! Men jag blir flankad dessutom. Okej, vi sätter oss här och försöker hinna bandagera upp oss. Använd öronen. Lyssna. Lyssna noggrant, kompan. Okej, vi fick upp. Bra. Check. Okej, vi vill ha den där istället. Den vill vi ha. Okej, vi har handgranater. Vi har vapen. Vi har dödat 2 stycken. Okej. Helt ok. Försöker kika lite runt hörnen här. För vi vet ju att det är ju en kille här som är väldigt, väldigt, väldigt sugen på mig. Det där kan ju tas precis som man vill. Han kommer här. Kastar en granat helt random sådär. Nej, satan, det där gick inte så himla bra. Nej, men jag tycker faktiskt att vi kör en till. Alltså, det är ju så att jag är ju sämst, så ja, vi kör en till. Yes, och medan vi väntar på att den här matchen ska börja så vill jag faktiskt bara säga det att för ett tag sedan la ut på Instagram att jag faktiskt har bestämt mig för att jag ska gå ner i vikt. Jag är trött på att vara överviktig, så jag har liksom bestämt mig för att nu är det. Jag har redan lyckats gått ner 3 kilo, vilket är typ fett nice på en vecka. Det typ ändra kosten är typ all that. Och i och med att jag måste ändra kosten
så måste jag även lägga ner allt socker, det vill säga energidryck, kaffe, you name it, sånt som ger en energi. Vilket typ är fett lame, för typ den enda energikällan jag har haft för att kunna spela en video så har ju varit kaffe eller någon typ av koffein överhuvudtaget. Men jag hade en brutal tur i samband med detta, den här viktnedgången. Så kontaktade Now, det här lilla företaget, kontaktade mig och bara, du, vill du testa vår nya Now SNSE produkt som är en typ, vad ska man säga, naturlig energidryck som typ är bara vitaminer, magnesium, aminosyror, så det är liksom bara så här, eller citronsyra, så det är typ inget så här koffein eller någonting sånt, och det är typ jättelite socker, det är typ 36 kolhydrater, så det är typ ingenting, vilket är typ fett nice. Ni märker ju i alla fall att jag är lite speedad i alla fall. Och det smakar helt okej. Okay. Om man inte har någonting emot brustabletter, då ska man inte dricka det där. Men det har inte jag. Nu vet inte jag. Nu blippade jag skulle till Lucky Landing, men jag åker exakt mot Energy Farms. Det var helt fel, men typ varenda jävel är på väg till Lucky Landing, så att landa där är ju typ bara dumt. Men i alla fall, alltså den här Now-grejen funkar ju prima. Och i alla fall min energi är uppe nu när jag inte kan dricka energidryck. Jag kan säga att jag känner mig typ fräschare än vad jag gör om jag skulle druckit en Red Bull i alla fall. Men sluta springa efter vapen då, din fegis! Men du är dum du! Du är dum du! Bara spring efter vapen och grejer. Yes, då var vi inne igen och vi ska göra ett nytt försök och inte dö det första vi gör, vilket vi typ har gjort majoriteten av alla videos har lagt ut, så det är klart ni liksom inte fattar grejen med mina Fortnite-videos när jag bara dör hela tiden. Men nu ska jag försöka att inte dö konstant, vilket jag typ har gjort som sagt. Jag säger det i varje video att jag inte ska försöka dö direkt, men jag gör det ändå, så det är liksom, vad jag än säger så spelar det liksom ingen roll. Men nu ska vi landa i Retail Row, vilket jag tycker är ett fett nice stad. Det är typ, det finns mycket guldlådor eller boxes eller lådor, om man ska säga, mycket chests. Och det är typ nästan aldrig någon som spånar här, eller det är folk som landar här, men det är inte alls lika många som i andra städer. Så jag tycker om det fett mycket. Det är inte som i det här Tilted Towers i alla fall, eller Twisted Towers som jag råkade säga i början av den här videon. Men det är inte alls lika mycket, så det är fett nice. Här finns en shotgun och den vill vi ha. Den vill vi ha. Den tar vi. Och så utnyttjar vi den här funktionen som jag varit grovt tipsad om, att slå på de fina cirklarna som dyker upp. Och i det här huset var tomt. Det brukar kanske inte ens vara någon kista i det här huset. Men. Jo då, det var det. Skojar bara. Oh, nice! Nice, nice, nice! Ett automatsniper. Hoppas vi kan få lite kills här. För jag har ju ett uppdrag fortfarande, som jag hade förut också, där jag ska skjuta någon med en sniper och döda den för att få klara det här uppdraget. Och hoppas på att jag får någon kill med den här sniperbussen nu. Det är ju automatsniper, så jag lär ju kunna ta någon. Om jag inte är totalt kass, vilket jag är, men det är liksom, det är så det är. det är där jag får leva med. Vill ha lite trä, det är därför jag går slös under de här. Man kan bygga lite snabbt. Ingen där. Jag vet inte, det känns ju väldigt så här sneaky på något sätt att det inte skulle vara någon. Vara någon i den här Retail Row-staden. Det är det. Det är någon här. Okej, där har vi någon. Där har vi någon. Plockar upp den där. Han har sett mig, tror jag. Ja, han har sett mig. Jag vet inte, jag får inte fram rätt vapen. Alltså, jag bara springer och snikar. Vi drar. Tänk inte battla mot någon sådär nära. Ta fram då. Åh, vad jag är kast på det här. Jag är så kass. Jag drar. Ta fram då.
Jag får en träff och det kommer någon från sidan också. Jag är körd. Det kommer folk överallt och jag suger på sniper. Vi kör med. Jag tänker inte ge mig. Yes, då var vi inne i ett game. Och som jag brukar säga, skam den som ger sig. Jag ska inte ge mig. Jag ska i alla fall få en kill den här videon. Jag har väl fått en kill i alla fall, tror jag. Jag tror jag fick en kill i första mappen där, vilket jag hoppas på. Annars har jag typ failat totalt i den här videon och inte fått en enda kill. Och det är typ ganska värdelöst. Om jag får säga det självt. Eller självt. Bra svenska. Bra säga det själv. Här fanns ju knappt något trä, så det här var ju meningslöst. Jag vet inte ens varför jag landade här. Jag har aldrig hört något gott om... Oh, nice. Okej, det där är bra. Nej, men jag har aldrig hört något gott om Tomato Town. Så jag har ingen aning varför jag ens landade här. Jag tror inte jag kommer få ut någonting gott utav att vara här. Så det återstår att se, där har vi någon. Jag fick en hitmark i alla fall. Lägger ut lite tegel där. Kan ju känna sån här för... Nej, det kunde vi inte alls. Jag har inte byggisar till det. Kommer ju skjuta sönder sin egen vägg. Kom fram då! Det var den där personen försöker med. Något taktiskt försöker han i alla fall göra. Vi tar den här istället. Ja, jag drar. Han var ju bara dryg. Han gömmer sig bara. Han väger ju titta fram. Ja, vi... Se om han ens kommer efter mig. Vi sätter oss här och försöker dra i oss den här... Chugga i oss den här armorn. Men det var den där killen håller på med. Någonting taktiskt försökte han i alla fall med. Men jag vet inte vad du skulle föreställa. Så jag slår ner det här och tar lite trä. Ta lite mer trä. Han verkar inte vilja komma. Han verkar ha byggt sitt bo där. Flyttat in där snarare. Ja, vi drar. Vad är närmsta stad? Det är åt rätt håll kanske vi ska börja med att röra oss. Vilket verkar lite tragiskt att försöka hitta åt rätt håll. Där har vi ett hus som verkar vara åt rätt banor i alla fall. Nu skjuter han på mig. Jag vet inte ens vart de skjuter ifrån. Jag vet inte varför jag bygger i marken. Varför bygger ni marken för? Åh, vi hatar när det blir så där. Det är typ för att jag tittar för långt ner. Okej, det där sög ju ännu mer.